Get the yellow up! Hashtag, hashtag. I'm getting some food. Oj, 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 the nade rain! Har du smoken först då? Ja, de kommer igenom. Då avrättar vi dem! Laddar! Täcker dig! Aldrig. Fucka. Han står där. Nej, döda den sista, snälla! Han står vid woodsen, jag lovar dig. Nej, han är inne i mitten. Oh, jag stöd, jag stöd. Jaha, han! Tom, Tom, jag stöd. Nej. Dodi du, horunge! Hallå! Hallå! Dodo! Oj, vart for min AK? Fitt jävel hora ljud. Fitt jävel hora ljud. Tryckte in så många svärdomar han kunde i en mening liksom.